Idag, tisdagen den 25 april, har vi diskuterat LULUCF här i parlamentet. LULUCF är alltså ett lagförslag som handlar om på vilket sätt man kan använda skogen både som kolsänka och som råmaterial för en bioekonomi. Det jag har försökt säga är att vi behöver en klar och tydlig lagstiftning som gör det möjligt för oss att hålla fast vid COP21-målsättningarna från Parismötet. Och det är alltid riskfyllt, i synnerhet efter det att Donald Trump blev Förenta Staternas president. Det finns två problem där. Det ena gäller referensnivån. Hur ska den bestämmas? Jag har sagt att vi ska titta framåt. Vi ska fortsätta på samma sätt som i Kyoto-avtalet under den första rapporteringsperioden och den andra rapporteringsperioden. Och så ska vi ha klarare regler om hur man räknar det här. Och har vi klarare regler så behöver vi inte ha det tak som man införde under Kyoto-processens första tid. Ett tak på 3,5% av det man avverkar per år. Så att vi tror att vi idag har tagit ett litet steg framåt och vi hoppas att vi kan hålla i det här och vara både ekonomiskt ansvarsfulla och ekologiskt fungerande och med en klar satsning på framtiden. Tack.